en effet. Eververse isn't just a title. It's a promise. Oh, nej, jag fick något konstigt power weapon som man har på trean. Som inte är svärd är så jävla bra. Svärd är det. Hörni, ska vi göra någonting eller? Vad fan ska det betyda? Varmelement. Vi pratar om mänskliga element och så sa du att ja, det är bra med varma. Och titta på mig. Ja, men jag tittar på dig mer för... Menar du att jag är kall? Nej, är du ett varmvattenselement? Nej, det är det ju inte. Älskling. Nu tycker jag att du är konfliktsökande. Nu tycker jag att du är konfliktsökande. Det var också nice. Det ska jag köra på min fru. Ja. Jag ska gå in nu klockan när hon har somnat. Så du, nu tycker jag att du är konfliktsökande. Och det här kan bli fint. Det här kan bli fint. Nej! Nej! Vad gör han? You're in the lead. Take down that fucking unit. Kenya, lite nu. Bra, direkt. Vi får honom nu. Primeval down. Nice! Han var bra. Nu måste jag ha väl gjort mycket. Primeval damage 53%. Tack så mycket. Jävlar! Det är väldigt bra. Det är väldigt bra. Det här är väldigt roligt. Jag tycker att vi har kul nu. Det är kul. Ja, det här är... Bara så ni vet, när vi spelar CS då har vi inte... Nu för en gångs skull har vi kul. Det är väl roligt. Ja. Nice. Oh. Fan. Kolla mig då. Ja, yeah, baby. Jag skulle in och köra på också. Alltså, så jävla mongor ni. Här är Jasmin, nu ska vi se. Du.